Och nu är det dags för Rötångsspöket del 2. Hoppas ni har följt serien. Nej, jag menar del 3. Ursäkta mig bara. Det var lite pinsamt, jag tror jag skiter på mig snart. Men, och nu, Rötångsspöket. Del 3. Vilket fint område. La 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 la. Vad är det som låter? Någon där? Hallå? Vem är du? Vad gör du för något? Nej, en vålnad. Men, borste. Hjälp, jag hatar att bli borstad. Aj, nej, lägg av. Alla enheter, vi har ett mot på område 5. Var vänlig, kom dit. Vi säger det då. Ja. Men det smakar lite lös. Ja. Har du gjort det här? Svara inte. Vad ska vi göra? Klart inte svara. Han är ju död. Sluta vara så himla positiv. Ja. Medan jag är negativ. Om man ser här, så gör han den bakåt. Det kanske betyder att han blir rädd och ledsen och sprang nästan till sin mamma. Och magen, den är också lite sårigt. Men inte så mycket och ser det lent. Lent. Ja. Hejdå. Hej. Nu, reklam. Hemglass. Kommer till dig varje... Du hör den här monodin. Det är jag som pratar. Kommer till dig varje vecka. Direkt hem till din gård. Men jättegod glass! Glass, glass, glass! Istället glass, glass, glass! Nej, nu är du tyst. Glassbilen kommer! Ja, välkomna tillbaka. Och vi ses nästa vecka! Jag kan inte bärga mig! Åh, så spännande. Väldigt spännande. Hoppas ni kommer och kollar nästa vecka. Samma tid, samma kanal. Ja, och jag heter... Vad sa du? Håll tyst. Nej. Och jag heter Grodan Boll. Hej!
Tack för mig.